Rolf-Göran Bengtsson, regerande Europamästare, världsetta. Tankar inför OS i London? Ja, givetvis gör jag mitt allra bästa. Jag tycker säsongen hittills har funkat så som jag har hoppats. Casala Silla har hoppat väldigt, väldigt bra och varit jämn i sin form. Så att jag ser fram emot ett OS och ja, hur långt det sen räcker, det, jag vill så långt fram som det går. Du har ett OS-silver. Är det så att du det är bara guld som gäller? Chansar du på slutet om det verkligen gäller? Ja, det får man se situationen hur det är. Är det fem stycken som kommer till en eventuell omhoppning och du rider om de medaljerna där, så kanske du tänker dig för att du inte blir nummer fyra eller nummer fem. Men annars, klart, visst vill man stå längst upp på pallen. Det vore det optimala. EM-guldet, Jerringpriset, uppståndelse, du har blivit kändis. Har det stört din uppladdning eller förändrat din uppladdning på något sätt? Nej, det ska jag inte säga. Det har varit mycket uppståndelse runt omkring givetvis. Men det har också varit positivt, och det har varit positivt för ridsporten framför allt. Och det ser vi bara som en extra kick. Att man vill vara med och visa upp sig. Hur mycket betyder det att du har varit med i så många stora finaler när ni går in och ska rida den avgörande medaljrundan förhoppningsvis? Det är givetvis en stor fördel att man inte blir spänd och nervös i de där avgörande momenten när det verkligen gäller. Vi gör alltid vårt bästa, det är så. Men det är klart, kan man vara lugn och man kan hålla huvudet kallt och klart, så gör man ett ändå bättre resultat än om man är lite nervös. Tack ska du ha. Fint. Du får skärpa lite grann. Så. Och så en gång här också.